Tja allihopa, det är Darin här. Som vissa av er kanske vet så är jag joker i Melodifestivalen. Och jag ser verkligen fram emot det. Och det känns spännande men samtidigt pirrigt, såklart. Jag hoppas att ni gillar låten som jag ska sjunga där, lika mycket som jag. Och så vill jag passa på att tacka er alla där ute, alla fans och alla som supportar mig och min nuvarande singel Viva La Vida. Vi ses snart, ha det bra.